Ja, då tänkte jag vi skulle titta på uppgift 308 som jag vet att en del hade frågor på. Olof kör på en motorväg med en konstant hastighet av 105 km per timme utom under 12 minuter då han gör en kort paus. Hur lång tid tar resan om medelhastigheten för hela resan är 92 km per timme? Så vi ska alltså räkna ut en tid, hur lång tid det här tar att åka den här resan då. Då ska vi se, 308. Nu beskrivs den här resan på två sätt. Dels som om han kör den med medelhastigheten 92 km per timme. Då kan man säga att sträckan kommer vara samma sak som V1 gånger tiden. Där V1 är 92 km per timme. Så. Och dels som man kör sträckan, det är samma sträcka då. Med en hastighet som är 105 km per timme. Vi kan kalla det för V2 då. Tiden nu, det är ju faktiskt lite kortare tid. Så att det tar lika lång tid, T. Men han står ju still i 12 minuter. Så vi får dra bort den tiden helt enkelt, för då kör han ju inte. Och 12 minuter, det är samma sak som 0,2 timmar. Nu har jag räknat med kilometer per timme här, så jag kan skriva 0,2 timmar då. Så håller jag mig till kilometer som längdmått och timmar som tidsmått. Där V2 då är 105 kilometer per timme. Så antingen så kör han sträckan med hastigheten V1 92 km per timme och då tar det en viss tid som vi kallar för T. Eller så kör han sträckan med hastigheten 105 km per timme. Då tar det lika lång tid fast minus 12 minuter som han står still, som han faktiskt inte kör. Okej? Så när han kör på det här sättet så blir medelhastigheten 92 km per timme. Det som är gemensamt i de här två uttrycken, det är ju sträckan. Sträckan är lika lång och tiden T är också gemensam. Det vi vill göra nu, det är ju att räkna ut den här tiden. Det var det som var själva uppgiften. Och det vi kan göra då, det är att vi har ju två stycken obekanta, både S och T. Men det här är ett uttryck för S och det här är ett uttryck för S. Så vi kan sätta att det här uttrycket är lika med det uttrycket. Så vi får det på det här viset. V1 gånger T är lika med V2 gånger T minus 0,2. Och här kan man multiplicera in då V2 i den här parentesen. Man får V1 gånger T är lika med V2T minus 0,2 V2 på det sättet. Nu är det ju T som är vår enda obekant och jag vill lösa ut T då. Det är det som är själva uppgiften. Och ett sätt att göra det då, det är att flytta över allting som har innehållet T på samma sida. Jag kan göra det nu eller jag kan också stoppa in mina siffror här som jag har så att jag ser lite grann storleksordning på de här sakerna. Så jag tror att jag gör det faktiskt. Jag sätter in V1 och V2 där det står V1 och V2. Så jag får 92 gånger T är lika med 105 T minus 0,2 gånger 105. Så. Nu kan jag ju se att det här blir ett negativt tal och det där är större än det. Så jag väljer att flytta över det här på den sidan och det på den sidan. Och får då 0,2 gånger 105 är lika med 105 T minus 92 T. Så. Ja, här har jag 105 T, tar bort 92 stycken, då har jag 13 stycken T kvar. Och 0,2 gånger 105 ska jag säga, det är lika med 21. Det kan man slå på en räknare annars om man känner sig osäker. Så. Det här betyder att 21 är lika med 13T och jag kan lösa ut T genom att dividera med 13 i båda leden. Då får jag så här, 21 genom 13 är lika med T på det sättet.
Ja, det här får jag väl slå på en räknare. Det är inget riktigt jämnt och fint tal som man kanske kan räkna ut i huvudet. Så att vi kan slå det på en räknare. Och gör man det så får man ett ögonblick. 21 delat på 13 blir 1,61538,4 och så vidare. Ungefär lika med 1,61538 så. Och nu har jag räknat i kilometer per timme, så det innebär att det här tidsmåttet är i timmar. Så det är 1,61 och så vidare timmar. Och då kan man ju undra hur många minuter och så vidare är det här då? Ja, då kan jag göra så här. Det är alltså 1 timme plus 0,61538 timmar. Kan jag skriva att det där är. Och för att räkna ut då hur många minuter så att säga det här är, så kan jag ta det här talet gånger 60, eftersom en timme innehåller 60 minuter. Så det jag gör på min räknare är att jag tar bort ettan, minus 1. Och så tar jag det gånger 60. 36,923 och så vidare minuter. Så ungefär 37 minuter. Så jag kan skriva att tiden är 1 timme och 37 minuter. Så. Om man så vill 60 plus 37, ungefär 97 minuter. Så vi är klara.